Hej och välkomna till Burger Stores YouTube-kanal. Idag är jag med Rami Barbecue Sweden och ska hjälpa till att ta med er på en spännande dag. Om jag säger att en pizzeria kan producera 1000 pizzor i timmen, handbaka dem, jäsa sin deg i 24 timmar och de finns i hela Sverige. Vad skulle ni säga då? Idag så ska vi besöka just den pizzerian och få reda på hur de gör och kanske faktiskt få provsmaka. Häng med! Hej och välkomna till våran första, ska jag säga, satsning för att bygga ett bra content åt er på Burger Stores YouTube-kanal. Och nu står vi här. Jag pratade om en pizzeria som producerar 1000 pizzor i timmen. Och vem är du? Jag är Tony. Du är Tony? Det är jag som är Pizza-Tony. Du är Pizza-Tony, yes. Okej. Var är vi någonstans? Nu är vi i Nyköping. Har du alltid varit här? Nej, nu har det inte varit. Vi startade och baka pizza på vår restaurang som heter Fasana. Fasana. Där stod jag och handbakade pizzorna på nätterna. Mm. Och den här pizzerian, jobbade du på den som anställd? Eller var... Den här pizzerian startades av min far. Okay. 1976. Så att, jag är ju krögarbarnet. Liksom. Ja, okej, okay, jag förstår. Ha, så du hade liksom inget karriärsval riktigt här? Egentligen inte. Nej. Men man gjorde ju allt för att inte jobba i krogbranschen. Ja. Jag förstår. Och som ung talang, nytänkande, vad sa du till pappa när du kom på att du ville någonting annat? Ja, det var väl mer alla som försökte pusha en att Tony jobbar inte i krogbranschen. Så tänkte jag, men man ska uppleva liksom världen. Och, så, ja. Och var det då du kläckte idén att du skulle börja frysa pizzan? Nej, det var det faktiskt inte. Hela idén dök upp när min pappa, vi är ju juggar i grunden liksom, så att alla kan ju mest och vet, man tar ingen hjälp av någon annan liksom. Så att när han fyllde 50, då blev det ganska, han gick in i väggen, alltså rätt stenhårt då, för han har ju stått och jobbat själv hela sitt liv liksom. Och när han var på sjukhuset, då var det lite deg kvar i restaurangen. Det första vi tänkte på, vem ska baka pizzan liksom? Så det var ungefär 60 bullar kvar i jäskåpet innan de liksom jäser över. Och så stod jag där och sen efter 20 bullar så bara, vad fan, det här var ju inte så jävla svårt. Nej. Så då liksom lyckas jag ju kasta ut den här pizzan och så ringde jag upp till sjukan och sa till farsan liksom, nu när du kommer tillbaka sen så kommer jag hjälpa dig på helgerna. Vad hände sen då? Då dök det upp en liten banner. Så jag bara, vill du bli Sveriges bästa pizzabagare? Aha. Så tänkte jag, fan det här, ja klick. Så att jag skriker in på kontoret och bara, hörni fan, det är ju pizza-SM liksom. Det här ska vi ju vara med i. Bara på skoj liksom. Ja, visst, ja. Så då skickade jag in ett recept. Och då var det så här, när man kvalade in, det här är ju 2010. Mm. Så när man kvalar in i pizza-SM:et, då kommer en jurymedlem utifrån jurygruppen. Aha. Och man kvalar in med en capricciosa. Och så ringer de, ja men ringer från Pizza SM, grattis, du har gått till final. Jag bara, va? Oh, wow. Jag fattar ingenting. Nej. Liksom. Okej, okay, så kommer jag till kontoret och så ringer jag till farsan, det var ju mitt i lunchen. Men du fan farsan, vi gick i final. Han bara, skitbra, det är mitt i lunchen, ja, klick. Ja. Så här, jag bara, okej. Okay. Så det var hängmörad, kronhjort, palsternacka, lingon, tramber och skogschampinjoner. Okay. Skitmärklig kombo. Ja. Men det blev liksom mer en maträtt än en pizza, ja, liksom, grej då. Ja, visst. Så vi skickade in det här receptet och då skulle man ju ha ett namn på den här. Mm. Och det var liksom så här, vad fan ska den heta då liksom? Och typ några dagar innan där, då var ju kungen i tv. Ja. Han hade ju haft lite så här roligheter liksom, ja, på lite för sig. Så att han står ju så här, ja men gjort det gjort, vänd blad och gå vidare liksom. Ja, ja, visst. Så tänkte jag, gjort det gjort. Vi tillägnar den här till kungen istället. Ja. Yes, så att därför blev det liksom en kunglig pizza, mer eller mindre. Snyggt. Så att vi skickar in receptet, jag ska fan vinna det här då, liksom. Ja, för de som vann fick ju sen baka pizza med Steffo och Jenny i TV4. Och det, det var ju det som var mission. Ja, liksom. Så här, vi måste vara med i TV liksom, och köra. Jag fattar. Ja. Så att tävlingen pågår, man är superfokuserad och där vann jag pizza SM:et då. Så 2011 då blev jag Sveriges bästa pizzabagare. Sen den dagen, då är det Pizza Tony. Jag har inte kunnat göra någonting annat liksom, i mitt liv. Liksom. Ja, sen var det väl typ, jag tror det var 2013, typ runt 2013. Mm. Och då gick jag till en lokal ICA-butik som hette Kronhallen, eller den heter det fortfarande. Och så skulle jag dit och bara handla och käk liksom, och få i mig någonting.
Och då gick jag ju förbi den här frysdisken och så ser man ju typ alla de här liksom fryspizzorna som ligger där. Jag tänkte så här, fan, nu måste ju prova alla de här och se faktiskt hur de smakar. Så jag köpte typ 25 stycken, en efter en, och bara testa. Och så konstaterar man liksom ganska snabbt att det här är ju så här industriproduktion liksom. Alltså de är ju miljontals pizzor liksom per år. Kan man göra en liksom en bra fryspizza, liksom som är mer som på pizzeriapizza? Och dagen efter gick jag ner till restaurangen och så testade jag baka ut en botten, grädda av den lite, kylde ner den och sen på med toppingen och sen frös jag in den bara i den vanliga frysen. Några dagar senare så testade jag den hemma och tänkte jag, men det här var ju inte så långt bort ifrån liksom fasanapizzan. Så tänkte jag, fan, man kanske ska göra ett litet projekt så här och liksom se om det här funkar. Kan man liksom sätta en premium liksom, eller liksom lite högre klass på ingredienser och sånt på marknaden? Så jag ringde till våra leverantörer och sa att skulle ni vilja vara med i ett projekt? Någon dag kanske det blir en pizzafabrik liksom. Ja, men vilken resa du har gjort. Och jag upplever att det finns en väldigt stor entreprenöriell sida hos dig. Absolut. Så maten, det var det du kunde, det hantverket, men du applicerade så här drivkraften av att göra någonting eget. Och, ja, men det är så häftigt. Massproducera handbakade pizzor. Hela vägen från liksom att sätta någon deg till att jag värmer min pizza i ugnen. Vill du berätta lite hur ni gör? Skillnaden från fasana, typ att du valde en eller använde en mjölsäck om dagen liksom, ja, för att göra och sätta degen. Nu går det liksom åt 2 pall mjöl liksom, per dag. Ja, shit. Och vad väger en pall? En pall väger 780 kilo. Oj, jäklar. Så det blir något ton. Ja, så att det är ju 1,5 ton mjöl. Och sen är det ju allt vatten, så det är ju nästan uppe på 3 ton deg om dagen. Liksom. Och allt det händer här? Och allt det händer precis här bakom. Okej, okay. Vad häftigt, häftigt. Vi har 4 toppade pizzor som är ute i handeln idag, som är på Coop. Då. Så de hittar man liksom i frysdisken där. Okay. Men 4 stycken är det som är i produktion. Och det kommer vi ju se snart. Ja, cool. När vi gör toppad pizza. Ja. Spännande, spännande. Så häng med nu så ska vi titta lite närmare på det här. Så det som händer är att man måste ta på sig skyddskläder, för vi är ju i en livsmedelsklass liksom produktionsanläggning. Så då måste man tvätta av sig, ha på sig hårnät, skäggskydd, skoskydd. Och sen så tvättar man liksom av sig, man är hel och ren. Och sen så skriver man in sig i en loggbok. Så nu kommer vi göra en ekologisk produkt på måndag. Så nu görs det 9 vagnar till exempel med bullar. Så det blir 3,500 bullar man sätter till på måndag. Som ska produceras då. Så att vi gör ju 300 kilo i stöten liksom. Och sen har man en deghiss till exempel. Deghissen sen går mot en avvägningsstation. Alltså man väger av degen. Och det gör man inte på vikt, det gör man på densitet. Så när du får ut den storleken och sizen du vill ha, säg att den ska väga 280 gram, då är det där man sätter maskinen på. Så att sen läggs de här bageriplåtarna på stick, liksom, så vagnen går in sen i vårt jäsrum. Så då är det en topping med tomatsås på innan ugnen och sen gräddas de då. Och sen tas de ut och kommer på vagn igen och vagnen rullar sen till nästa station som är toppingdelen. Och där lägger man på ost, man lägger på pepperoni, kebab eller vilken av grejerna man egentligen ska ha. Det är där man bestämmer vilken smak det blir egentligen på slutprodukten. Häftig verksamhet du har. Coolt va? Ändå ganska mycket människor som finns där. Ja. Och för mig blir det liksom mer autentiskt. Och du försöker, som du sa tidigare, göra en pizza som var på krogen. Liksom. Men okej, okay. Jag vet ju att du har mer produkter. Så att jag kan ju även göra den här pizzan själv. Med den mjölmixen eller vad man säger som du har. Och den har vi ju här. Och jag tänker, vad kan man köpa den här någonstans? Den här finns ju självfallet på Burger Store. Det är där man handlar på nätet. Finns lite på Coop, finns på lite annan e-handel. Men det är Burger Store som faktiskt har mest utav. Just det. Den är alltid lager.
Den har, precis, och vad får jag ut av 500 gram mjöl här då? Så du får ut 2 stycken stora pizzabullar. Okej. Okay. Eller 4 mindre, 8 ännu mindre, 16 ännu mindre. Ja, jag fattar. Så om jag ska käka pizza på fredag, ja. Sätter jag den här degen dagen innan då, eller? Det kan du göra. Det är lite vad man rekommenderar också. Men vi säger, det här är för den kreativa pizzabagaren. Så vi säger att man inte köper ett så här popkit då. Utan du kan klara det på 4 timmar också. Just det. Men ju längre den får jäsa, för den klarar sig 24. Just det. Så kan du sätta den dagen innan. Just det. Så, och vad finns det i den här då? Det finns mjöl? Så det är mjöl, surdeg, salt och jäst. Ja, det är surdeg också. Ja, det är det. Så det är durumsur är i den här. I den här då så är det ju en påse. Okej. Så i den här påsen så har man allting. Och jag kom fram till det. Det folk missar hemma eller fuskar med, det är ju vattenmängden. Så det man gör, ska jag visa hur det funkar? Det skulle vara fantastiskt. Ja, då börjar vi. Ja. Så man öppnar påsen. Mm. Gör man så här. Superenkelt, säger jag. Och så går det inte att få ut den. Jo, upp så. Så har man antingen en bunke, alltså du kan göra det för hand, men nu gör vi det lite snabbt i vårt provkök. Då har man en mixer kanske hemma. Så bara i med grejerna här. Super, super enkelt. Sen är det fiffiga här. Att nu använder du ju påsen och fyller upp vatten exakt till det här strecket. Så jag har ju liksom... Du har tänkt till. Jag har ju klurat ut hydrationen. Mm. Fiffigt. Tar man lite ljummet vatten. Och häller upp med vatten till det där strecket. Och varför är det ljummet vatten och inte kallt? Vill man att den ska jäsa lite snabbare så är det kallt vatten så tar det ju längre tid för gästen att aktivera sig. Liksom. Okay. Så att ha ljummet, då går det ju lite snabbare. Just det. Och så tar man ju vattnet och häller i här va? Och jag brukar bara tjoffa ner allting. Så, voilà. Så står det lite fiffigt här bak också, exakt hur man ska göra. Och sen ska vi ha en matsked och olivolja i bara. Som vi tillsätter. Så där. Mätter man upp bara en matsked olivolja. Så. Och sen så kör man igång den här lilla rackan. Så. Lite långsam hastighet från början. Så att allting hinner sätta sig. Kan ju ta någonstans mellan 10 minuter liksom. Om man vill verkligen låta den få blandas ordentligt. Sen i slutet då vrider man på lite extra så att det går lite snabbare. Så att den fångar upp det. Så det här väntar vi på att blandas klart. Nu när degen står och jobbar här så tänkte jag så här, passa på att fråga lite. Vad gör vi här? Vad är det här för plats för er för Tonys pizza? Så det här är vårt provkök som är viktigt för oss. Vi har ju kunder i hela Sverige. Och vissa kunder vill ju produktutveckla någonting. Så det är det vi gör här inne. Så att här sover jag, äter jag, gör allting. Ja, ja häftigt. Ja, men det är ju drömscenariet för en matälskare. Ja, så är det. Ha, och sen ser jag att du har lite pizzakartonger här. Ska vi bara snabbt... det här är de jag kan hitta i dagligvaruhandeln. Ja, så de här hittar du på Coop. Vi har en riktig pizzakartong. Ja, så det här häftigt. Är liksom vad du hittar på pizzerian. Ja, exakt. Det är häftigt. Och alla de här är ju då handbakade och gjorda. Precis som man såg in i fabriken då. Mm. Så de hittar man i 200 butiker kanske. Det i frysdisken. Ja. Hawaii... Pepperoni, kebab och Vesuvio. Vesuvio. Mm. Vilken skulle du säga säljer mest då? Kebab. Kebaben säljer mest, ja. Okej. Okay. Den säljer mest av alla smakerna. Okej, okay. Spännande. Nu ser man ju att den börjar sätta sig lite. Mm. Så då kan man speeda upp lite grann. Så i, vad heter det, när man har kommit till slutet av degen och börjar släppa från kanten. Då brukar jag liksom gasa på den lite extra så att man får lite högre glutenbildning. Och sen är det bara... stanna upp. Så det man har gjort nu, det är klart. Då ska man ju låta den jäsa nu då. Så nu när den här är färdig, ser man så här. Ganska lagom hydration, runt 60% som det blir utmätt på den här. Ibland kan det faktiskt variera lite. Och det har lite med mjölet att göra. För att man skördar upp lite olika tider liksom. Och proteinet kan vara lite, inte alltid olika, men det blir lite variation. Så den här degen... är ju nu färdigblandad, så det jag gärna gör är att bara ta upp den så, lägga den på bakbordet, bara vika upp den lite så här, så ska den få jäsa i den här formen i 2 timmar. Så när det här är klart, tillbaka i bunken. Så när den har jäst efter 2 timmar så har den ju vuxit en del. Nu ska vi bara göra de här i bullar. Tittar man så här ungefär, bra, delar vi den på mitten. Så det var super. Och sen vill man ju antingen ha 2 stora bullar eller 4 mindre. Eller ännu mindre. Det går att göra. Eller en riktigt stor liksom.
Wrap and fold, ganska enkelt. Och när man märker den här degen är den är inte jättevek, så det är ganska enkelt att jobba med den. Så kan man göra så, eller när den är tillräckligt fast jobbar man med handflatan och trycker. Inte för hårt, för man vill ha kvar ganska mycket luft i också när man är hemma. Men det här räcker ganska enkelt. Ja, det ser så fint ut. Ja. Så lägger man två bullar, kan man lägga tillbaka på tallriken. Jag lägger gärna en våthandduk på ovanför. Du kan också köra gladpack också. Mm. Eller så sätter du nya skoppar med ett lock på. Mm. Sen efter 2 timmar så har de ju blivit ännu större. Men som sagt, gör en dag innan, då blir det ännu godare. Mm. Ja. Okej, nu har de legat i 2 timmar. Yes. Och gäst. Så nu har de fått en lite större storlek här. Och nu är det ju utbakning då. Ja. Och så här, du är ju proffset. Allting vi gör nu, kan jag göra det här hemma? Ja, man ska tänka på att köra igång ugnen hemma först. Mm. Så när bullarna har jäst klart och allting så, när de börjar liksom komma in. Förvärm ugnen så att den är så varm som möjligt. Och lägg in ett pizzastål. Mm. Så istället för att ha, jag använder hellre ett stål än pizzasten så att den håller värmen bättre och får ett bättre resultat hemma. Så att förvärm ugnen, se till att stålet är i så att det är hett. Just det. Ha ett extra mjöl vid sidan av så att man kan baka ut. Det här är ett mycket gulare mjöl tycker jag. Ja, det är det. Mm. Så du kan baka ut med vanligt vetemjöl också, det är oftast det man gör. Och det funkar att köra majsmjöl också. Mm. Mm. Så där du får det, det här är ett halvgrovt durumvete. Okay. Semolina. Och jag tycker att det är ganska trevligt med det här, för du får lite mer crunch liksom. Ja, det hjälper till. Ja, okej. Liksom. Och jag tycker att du får en krispigare pizza på det här sättet. Just den kapslar inte degen lika mycket, så vätskan vill liksom ut och då får den här hinnan som man vill ha. Snyggt. Så durumvete är kul att testa faktiskt. Mm. Ja. Så då har man en liten spackelspade eller någonting hemma som man kan plocka upp sin lilla bulle med, va? Mm. Jag brukar lägga ner den helt och hållet, bara dränka den i semolina. Just det. Ja, för det här fast, det liksom rinner ju av också. Semolina på bordet, så att du har lite under när du ska lyfta upp pizzan. Sen sätter jag kanten här redan. Så jag sätter mina fingrar under till här. Och trycker så här. Gud, så jag sätter liksom form. Ja. Så på det här sättet, ser du att du börjar sätta en kant redan från början. Mm. De har gjort det. Jag vill ha min pizza lite tunn och krispig. Mm. Jag inte, alltså det behöver inte vara världens liksom, Nej. Tokkant för min smak. Men det beror på vad man gillar för stil. Ja, ja, visst. Ja, det är crispy tone. Liksom. Ja. Det ska vara lite ja, tunt och krispigt. Lägger man ner den så ser man fortfarande här. Mm. Man vill ju fortfarande bevara liksom luften. Mm. Oh, wow, kolla. Så bakar man ut. Så drar man åt en sida och en annan. Och många tycker så här, ah fan. Nu börjar han ju liksom ta i för mycket liksom. Mm. Men det beror på hur man vill ha det. Man kan vara så här försiktig. Mm. Sen gillar jag ju, jag gör ju ett steg. Många bakar ut den direkt på bordet. Mm. Jag gillar gärna att plocka upp den med en hand. Mm. Mm, som pappa gjorde, slänger pizzan. Så man slänger pizzan lite. Ser du? Vill man ha den storleken? Nej, kanske vill ha lite större. Och den går liksom inte sönder heller? Nej, ibland går den sönder lite så här på sidan. Men det är bara lappa ihop den så det är glömt. Och de har fått sin pizza. Mm. Jag bara bakar ut. Mm. På med tomatsåsen. Och det här är den såsen som är på pizzorna som kommer ut. Exakt, som vi kör i fabriken. Men om jag har köpt den här mjölmixen och ska göra egen tomatsås hemma. Mm. Har du något tips till mig? Alltså, gå ut i butikerna, det finns ju hur mycket liksom, tomater som helst. Men liksom, en färdigblandad tomatsås, som är så här, pizzasås, funkar ju hur bra som helst. Liksom. Just det. Jag äter ju oftast kanske mer pizza utan tomatsås. Aha. För jag tycker att den tar över så jävla mycket. Ja, liksom, så att det är bättre att köra en fräsch i botten eller någonting. Så här, lite tryffel, lite botten. Ja. Okay. Och sen är lite ost på. Man behöver inte överdriva heller. Den här osten är den vi använder i fabriken också. Mm. Annars kan man ha mozzarella, fiorilatte eller vad man nu känner för. Mm. Det här är en ost ifrån Arla. Mm. Det är de vi jobbar med som är våran ost. För, liksom. Så den här osten är lite speciell. För det här är spillprodukt av ostpåläggen, alltså frukostpåläggen som de gör till deras ostar. Så det kan ju vara prästost, grevé, herrgård, alltså high-end-ostar ändå. Va? Ja, visst. Som man liksom får som spillbitar. Vad i produktion. Så att den här smakar otroligt mycket. Och så himla bra att man tar hand om spillet. Ja, exakt. Mm. Så fan, vi är ju så miljömedvetna. Mm. Helt galet.
Sen ska vi efter osten så på med kebaben. Ja. Och den här kebaben kommer från Meetab heter de. Mm. Meetab är en ascool kebabfabrik i Linköping. Ja. Alltså det är riktigt high tech. De är grymma. För det är rent och snyggt i fabriken. Det är bra grejer. Man vet vad man får för någonting. Mm. Så det är den kebaben. Sen har vi lite jalapeno bara. Gillar lite hetta. På med det här bara. Och sen tjoff in i ugnen. Nu är det dags att få upp den här lilla rackan på spaden. Vad har du för temperatur nu på ugnen? 280 grader. Och full fräs på över- och underelementen. Så där man ska få upp det här på spaden då. Så då man kan göra, ta lite semolina eller det där mjölet man har. Och lägg det på spaden också. Tar man upp en liten kant där bara. Och så drar man. Och så ska den här in i ugnen. Kör vi den här. Och sen vickar lite bara, lite sakta. Och så drar man. Klart. Och så har vi den på tallriken. Yes, så kommer det lite kebabpizza. Okej, men innan vi kör, låt oss titta lite på den. Ja. Bra crust tycker jag. Mm. Jättefin här under. Bra. Nej men alltså det här är ju många gånger bättre, tycker jag, bara så här utan smaka, än vad det är när man går till en pizzeria. Ja, och då har du gjort den hemma liksom. Ja. Och vad kostar det här mjölmixen? Alltså 49 kronor. Två pizzor? Ja. Det är grymt. Så att det är helt okej. Sen är det ett mjölkit. Alltså det är ju bröd. Du kan ju göra annat. Du behöver inte bli pizza heller. Du kan göra frukostbröd liksom. Nej, ja, men det är superfint. Ja. Ska vi se om det knastrar då när vi slicer? Det är ju liksom... Ja, det gör det. Mm. Och så blir den lite seg. Mm. Och det är surdegen? Ja. Och sen äter vi med händerna. Det är klart vi gör. Ja. Men innan vi smakar så vill jag tacka för att vi fick komma. Kul att ha er här. Jag hoppas att ni som har tittat på det här har fått upp ögonen för fryspizza. Ja. Tonuspizza. Och när vi åkte hit så tänkte jag så här, vad kul det ska få bli att se en pizzeria som massproducerar pizza. Men jag upplever att jag har fått träffa en entreprenör ute i fingertopparna. Det är inte bara liksom att tagit pappas pizza till en större skala. Den här produkten är ju också en konsekvens av din kreativa ådra, tänker jag. Mm. Undrar vad som händer nästa år, tänker jag. Vem vet. Ja. Likea, kommentera, ge oss feedback på vad ni tycker och tänker, så kommer vi 100% ses snart igen. Tack som fan. Tack som fan. Nu smakar vi på det här. Yes.